Utgå från dessa fyra uttryck. Svar vi två. I A. Skriv ett nytt uttryck som visar medelvärdet av fyra uttrycken. Medelvärdet är ju, adderar vi allting och sen dividerat med hur många stycken är det. Så har vi 2x, adderar med 9, adderar med 13, adderar med x, adderar med, om vi multiplicerar den där så får vi 3x, subtraherar med 24, adderar med, om vi multiplicerar in den också, 2, adderar med 2x. Dividerat med 4, det är den som de menade, medelvärde. Så har vi, hur många x har vi? 2, 3, 6 och sen 8. 8x, inte 87, 8x och sen addera med, hoppas att det är addera med. Eller minus kanske. Där är 22. Aha, 22. Plus 2, 24. Och det här allting är 0. Där har vi ingenting. Och dividerar vi med 4. Och det är 2x. Det här är det medelvärde. Därför A för B. Så har vi, det var för tjock. Har vi x är lika med 9,5, så 2 multiplicerar med 9,5. Det är 19. Och c. Då har vi 2 multiplicerar med negativ 3 åttondelar. Och den här är 1. Och sen har vi 4 där, så har vi negativ 3 fjärdedelar.